Vi vill få våra fiskar varma. Så att jag säger välkommen till Edgar Mirjamsdotter. Välkommen upp på scenen. Jag vill först säga att man ska gå med i publicistklubben, sen bjuda hit er och anställa någon för att förolämpa er. Om det funkar för dig. Om ni inte gillar mina skämt så får ni gärna skratta åt mina kläder, mitt hår eller åt Jan Blåberg som står och hoppar. Han lyckas ju ta sidan för att han är utbränd idag, det tycker jag var starkt. Det är extra kul att få köra stand-up här i Norrlands huvudstad. Jag vet inte vad som är kriterierna för att man ska få en huvudstad, men jag antar att det alla våra jättefina turistattraktioner. Och alltså, ni som är Sundsvallsbor, ni kanske inte tänker på dem så ofta, men vi har ganska många. Kuban, Axel Nobel, Ortviken, det måste ju ni papperstidningsmänniskor gilla. Jag har en iPhone så jag blir mycket. För att inte tala om Östrand, det är... Fast det är Timbo som producerar den lukten, vi kanske inte ska ta alla här. Vi har också kronjuvelen av alla turistattraktioner. Skagen. Har ni sett Skagen? Det är en sån jävla besvikelse. Det är en liten uppstoppad hare som är fasttejpad med en fågelskärt. Tråkiga än Birsta. Birsta är för övrigt Sveriges största turistattraktion. Det är skämmigt. Det finns en dokumentärfilm om folk som kampar över somrarna på Ikeas parkering. Det säger mer om urvalet i Sundsvall än vad det gör om urvalet på Ikea. Med tanke på att Ikea ser likadant ut världen över. Förutom Saudi, de har en kring Ikea-varianten. Först förstod jag inte varför det var så många som åkte till Birsta, men nu har jag äntligen förstått det. Det är inte många som åker till Birsta, utan de som åker dit hittar inte därifrån för att det är så jävla dåligt skyltat där. Har ni tänkt på det? Varje gång jag lämnar mamma sitter hon och svär av att vi hamnar fel i rondellen. Då tänker jag, vad har vi journalister till egentligen? Är inte de här för att de ska granska samhället och försöka förbättra saker? Och det gäller dig också, mamma. Du bara sitter och svär i bilen. Twitteran häftar. Så kanske det blir en stor journalistpris. Jag märkte en sak att folk som kommer söderifrån ofta tror att det finns en dialekt som heter norrländska. Och då skulle det bara finnas tre dialekter i hela Sverige. Norrländska, svealändska och götaländska. Och hur ofta är det man hör dem säga den slummen har snackat så jävla mycket götaländska, jag fattar inte skit. Det är en annan märklig grej jag tänker på. Alla platser i hela Sverige har fina små landskapsblommor. Typ Tussilago, Get Me Gay, Blåklocka. Och vad har vi? En jävla gran. Vad fan, det är inte ens en blomma. Och visst, jag förstår det här. Sundsvall, vi är uppbyggt på träpatroner. Men det är lika logiskt som om Lappland skulle ha hjärnan som landskapsblomma. Det är en annan sak med svealändskan jag tänker på. Eller stockholmskan om man släpper helt nog. Varför kan de inte säga fjortis? Har ni tänkt på det? Det stavas fjortis. Det kommer från ordet 14. Men de envisas med att säga fjortis. Räknar de så också? 11, 12, 13, 14, 15. Gör ni det, Sina? Nej. Fel av mig. Det är ju tröttsamt att växa upp i en liten stad, för alla känner ju alla i princip. Så när hela min uppväxt har kommit fram folk och sagt åh, din bror, han är så intelligent och så smart. Och din mamma, hon är så duktig journalist. Och din syster, hon är så begåvad skribent. Och så är det du. Och förväntar de sig att jag ska svara på det? Förlåt, jag ska bättra mig. Mamma talar till och med om för mig att det finns jättemånga människor bekanta som inte ens vet att jag existerar. Här är jag. Jag finns.
Det har varit lite jobbigt att vara en journalist till mamma. För att under hela min uppväxt har hon varit såhär jätte... Du ska kolla på nyheterna hela tiden, oh, så viktigt. Och det värsta, det var ju 9/11. Jag är 5 år. Mamma tvingar mig att sitta framför tvn i 2 dygn. Och jag sitter där liksom 5 år, jätteledsen. Men jag har sett den här scenen flera gånger. Samma hus hela tiden. Och jag tycker att det är jobbigt. De där två, båda deras föräldrar, är journalister. Fan vilket helvete ni två måste ha haft det. Min mamma vann ju Stora journalistpriset i fjol också. Och när man hör Stora journalistpriset så kanske man tänker liksom, action, det är någonting som händer. Tintin på äventyr. Lisbeth Salander, män som matar kvinnor. Liksom någonting som händer. Jan Guillou i fängelse. Jan Guillou förresten. Fiction. Det märker man när man läser Ondskan. För han skriver så, åh jag slåss så mycket, men sen när man kollar på en bild så ser man att armarna här. Det är...